Okej, så det här är typisk morän. Ganska blockig morän. Vi ser att det är, den har huggit här för inte så himla länge sedan. Så den har inte börjat växa särskilt mycket. Det finns några granar här, utplanterade granar. En och en annan tall. Men om vi tittar omkring oss så ser vi att det är ganska blockigt. Småkuperat kanske. Väldigt typiskt morän. Varför är inte det här iselv? Ja, de här blocken skulle inte framträda lika kraftigt om egentligen. Vi kan förvänta oss kanske en svallkappa på en ås, men det blir inte den här mängden av stora block egentligen. Men nu ska vi försöka titta lite närmare på hur moränen ser ut på djupet. Och det här kan misslyckas. Vi får se. Så om jag kör ner, nu har vi torv kvar inne. Ta bort den. Vi ser att det växer lite på ytan. Vi har det här ris på ytan. Vi har både lingon och blåbär. Lite blåbär här. Och vi har en annan typ av mossa. Det här är inte sphagnum, tror inte jag i alla fall. Jag är ingen expert, det är ganska torrt. Men om vi, ja, det går inte så himla djupt ner där. Svårt att få ner den här sonden. Det är också någonting som man kan använda för att känna igen en morän många gånger. Vi kommer inte så himla djupt ner. Vi har en organisk lager här uppe och så kommer vi kommer ner till grus, sand, ganska raskt. Så väldigt tunt. Men jag ska försöka ta bort lite av det här översta lagret. Om vi kan se om vi kan identifiera någonting. Vi ser att vi har de här rötterna är ganska brunaktig. Det är organisk lager ganska djupt ner här. Men sen kommer vi till, ja, vi har det som jag kan plocka upp med händerna. Får inte gräva nämligen. Så här har vi ser att det är korn av olika storlek i den här grusigt, sandigt och förstås stenar överallt och block. Block framförallt ser vi på ytan, men även stenar och så har vi grus och det är en blandning av olika material. Jag har inte kommit så djupt ner och jag får inte gräva som sagt. Det här är inte min mark. Men ja, en blandning av olika konstorlekar. Jag ska se om jag kan inte gräva ännu djupare. Det är fortfarande en hel del rötter och sånt inblandat, men grusigt, sandigt, en blandning. Okej, för att visa någonting, jag har hittat en skärning. Vi står precis nedanför en järnväg. Här har vi då en slänt som består egentligen av morän. Det kan bli lite lättare för oss att undersöka det här, titta på vad som finns här. Om jag tar bort lite av det här materialet så ser vi att, ja, att vi har allt möjligt i den här slänten. För det är växtdelen förstås. Så. Om jag kommer fram till kameran nu så kan vi se det här. Att det består av sand, lerfraktion, siltfraktion. Vi har till och med den sten. Men vi har en blandning av allt möjligt i den här. Så det här är en typisk morän. Stenar, sand, grus, korn. Och allt det finare fraktionen är kvar i den här. Vi ser det blir ganska dammigt. Det ramlar ner. Så det här är typisk morän. Bra att bygga på.